Ja, förstår inte djur. Förstår inte djur där. Ha? Vad fäller? Ska man hälla det mer då? Kom igen och hjälpa dig. Vad är det då? Nej, nu har jag inte fått kärst. Det är inte sådant där. Ah. Där. Vad ger för er? Jättebra. Ebba, kunna visa Maria? Ja. Keppa. Hej. Hej. Du. Hej. Hallå. Yay. Jag vinkar. Jag vinkar. Ja. Hej. Du. Maria, nu ringer. Roland, vad säger du? Ha? Jag går finna bara på besök. Ha? I bara kom till åka? Ja. Ha? Ha? Ja. Ja. Ja, tända kom det. Vi ska gänga för lunch. Så vad ska man fiskpilä? Ta gott. Kanske Margret? Jo, vad har du här? Och så för. Och det är ja. Att det kom på Havn. Vad är det på? Är det vänintor? Ja. Och vad färd är det? Och på Smyrli. Smyrli? Ja. Och vad skulle jag digga Smyrli? Då ska jag få färge och jag länkar. Nej. Skulle jag digga och innaka och Smyrli? Ja, kulebären. Åh. Så. Åh, snäll! Ikke råpe. Jórunn. Ikke råpe så hardt. Snäll, pappa, bästa hon. Han tok han ikke. Flytte! Okej. Ja. Svara sitter du gör på det. Flytte, Sten. Mamma. Tack. Ja, mamma. Hvorfor er det på mot vei? 12. Ska du tänka på nyår? Nej, det är fiskrätt. Jag tänker ner här. Ja. Jag tycker vi stämmer sig inte på. Vil du ikke morgen? Jo. Ja. Forskjellige smykker og sånne, og i fyr og sånne. Og smurtes og sånne, vi tar vi fullt av penger vi. Wow. Hva er ferdig nu kjøtt? Hvordan man først skal se deg, vi tar ikke kom på kamera. Skilta dit. Kanskje. Vil du drikke? Marcus. Hej. Kanskje på at noen. Jag sa det va? Kjolkola. Jag antar att det skulle med nu med hästen här. Ja. Jag ser du inte kaffe? Ska ta mjölk då? Nej, du dricker svart, va? Jag äter jasmin och sätter äter du jävla? Vad är du? Spela. Först. Att onkel kommer här. Hur är det att du lejer, Jórunn? Hena Grýlur, vill du hoppa det? Är det just? Oh. What nice there. Nice there. Hva er det da, prinsessa? Första dag och Prinsessan här.
Prinsessan her. Hva er det for prinsessa som har finnet på besøk? Jórunn, kjenner du oss av prinsessene? Nei. Hvor er hun? Hva kommer hun fra? Jeg har alltid kommet fra Danmark. En jente og ikke ut som det første skryttet, ja. Hun gikk 3 skrytt. Nå etter Aia. Ja. Maria? Maria. Ja. Hun sitter her. Reisen og så gående. Jeg vet ikke hvor det er. Jórunn, hvor er dette? Jeg vet. Er det en prinsessa? Nu är prinsessan trött. Nu orkar prinsessan inte mer vara prinsessa. Ja. Nu är prinsessan på hemsång. Jag vet inte. Hvor er det? Hvor er det her? Hallo? Det er du? Hva skjer det? Kameraet er endur nudja. Ja. Ja, Maria er midt på. Vil du løtne? Ok. Ja. Maria? Du da ganga? Du hører ikke, hva du er? Du er lyst til. Ganga. Hva er det du? Er du ferdig under? Hei. Ja. Hver er Maria? Og her. Hva er det du? Hva er det her? Det er fint? Dukka? Ja. Hvordan måste du dukkene? Er dukka? Hva er mamma når vi gjør? Fettla. Ja. Maria? Hallo. Hva gjør du? Hva spilte vi? Hva er det? Baby, vet du hva du sier? Nei, ikke Jeanna, det er god. Er det her? Prøv, Amores. Jeanna. Hon får bara vita hva det er. Nei.
Vad gick du pappa? Maria, hur säger du pappa? Jórunn, vad är det för Aron? Jag ska säga något, är det något säger? Så tycker för att klippa sig nu. Kan jag inte släppa klippa? Jag vet inte, jag kan pröva vita. Hittar jag kanske. Ja? Ja? Hallå. Hej Abbin! Hallå. Gör det här? Aron! Tycker på. Jag bojar. Allt ser boja. Hallå! Kan du göra tycker be? Det kan tycker bor. Och vad äter du går? Äter du sen? Och soppa. Okej. Det här är läckert. Jórunn. Ja. Det är alltid. Ät bötten så fett upp. Nu Amanda. Spalten till här. Det är rimligt ut. Nej, nästan. Inte vara så god. Hjartan. Smakar det gott? Smakar soppan gott? Ja. Inte vassa. Jag man inte helt rätt i kommer hon se till det sina kapp. Här går så raskt här är det ett tunn och ett. Jórunn är inte sjuk. Pajia. Hej. Vad ska man täcka för det? Det är timmerspets. Checka tjej. Ja, det är. Vi gifte mors där hörde ni. Bra? Come on and snap your fingers once or twice because it's so neat. Come on and blinky, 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 blinky your eyes. Come on and jumpy, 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 jump to the sky. Come on and clap and turn and stomp and snap and jump and praise the Lord. You better listen, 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 listen to me, because I know you'll agree. When I say trust him today, then you'll be happy, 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 happy to stay. When you admit your sin, believe in him and he will save your soul. Come on and clappy, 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 clappy your hands. Come on and dance, it's so neat. Come on and blinky, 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 blinky your eyes and jump and praise the Lord. Come on and praise the Lord. Come on and praise the Lord. Come on and praise the Lord.
sure am glad that in all the world there's only one me, and only one you too. God made us that way. You made me special. There's nobody just like me. You made me special. Ja. Ich gehe tickled by a feather, I've been tickled by a wasp, I've been tickled by a yellow bumblebee. That's all, folks. Maria. Hallo. Zo. Kaya dit. Kecil dit. Kuda apa itu? Hah? Kaya kau susira ta? Ja. Kan ta filma och säga och så. Maria heter ju. Come here. Maria, hey.
Hallå. Hur ska smaka det? Hur ska smaka det? Ja. Hur dansar du? Hej. Vad tyckte du? Yeah, cause you did too. Oi. Cause you got to do. Wait da. Nama bibina. Nama bibina. Wait. Oh, det var godt. Wait. Nami. Hur smakar det? Ah, smakar gott. Ah, wee! Hans organer er fyldt med gift, og kødet i hans ben begynder så han er sammen med Ikke færdig her. Ikke færdig her. og scanner hende. Ikke færdig her. Og der er en jenta. Hvordan går det? Fyra. Ja. Ska jag passa? Nej, han lät det. Lät som Maria rocka till det. Först syns jag för det. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, goa Jórunn. Happy birthday to you. Maria, kan du klappa för Jórunn? Yay! Yeah! Ska jag passa nu? Jag har alltid du kan blåsa nu. Jag måste in. Ja, nu blev det läst då. Maira! Maira! Yay! Flott! Maria, kan du blått det där? Way! Ja. Hej! Yay! Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, God. Happy birthday. Oj, kapeller! Ja, kapeller där. Så är nu klart att blåsa. 1, 2, 3, nu! Hey! Blå! Hva den tror du? Jag har döds inte min blåsa. Va? Hva skjedde jeg? Skal du synge, Jórunn? Ok. Blås, blås. Hey! You are the air I breathe.
Och det hände att jag enklare var fram i flathanden att det var förhindrat. Fast att det hyrde mig för jag. Lät dem att kunna införa varje mening i verkligheten och veta om det finns ett tydligt som händer i dem och som Herren och kunde köpa. Och där får vi snabbt i huvudet och kommer bära Marie och Josef och vann i det tjänster. Och tar jag så ut att jag satt och tar flathanden och de som kallar till verkligheten om henne. Och öppen hörde jag omsorgsvatten som kan vara start av Aron. Och Maria lejer för öppnes år i Jeanna och huset om tegeljörskelsen. Och hyran är för att städa och för lova och kristro och goda för allt som kallar borstelsen, sådär som tegeljörskelsen. Dansa? Maria, hur dansar du? Jórunn sitter lite i synen av henne. Dansa nu. Nej. Nej, dansa pent. Dansa. Jórunn, dansa du. No. Tack.
Maria, hej. Ska jag se mamma? Mamma säger Hej Maria. Vad är det? Så dansar du? Sugar baby. Maria kom. Råpar efter prinsen och så står det. Jag vet att han kommer vid en fart. Då blir vi alla rattarna så bannar. Jag så bannar. Tar trilla och som örar runt av golvet. Och att tvej tröjtar var och post. Han tar ju omkallsvunch för det. Nummer 2. Vad är nummer 2? Det är Abraham. Har du hört? Ja, så spänt jag var. Andrea. Det är han snabba. Jag är så spänd. Och han sa på Bernadette. Nisse folka konkor. Kyrkan nissa, kläna nissa, stotta nissa, langa nissa, stjärnor när det glappa, allar nissor trappa. Reja, hickva, håsor, gråar, allar nissor aja, renna så joga träje och kvann annan laja. Trotjan röj och köttjekrav och som nissan hon är flatt. Stjärnor när där klappa, allar nissor trampa. Rysen grejtorra samtidigt, stuppan och stora packa. Nissubörsdäck i tjafsar och det där att snacka. Kyrkan nissa, kläna nissa, stottan nissa, langa nissa, stjärnor när där klappa, allar nissor trampa. Mores och Janne och Jórunn, vad heter det? Ja, Abbin och prickor. Här är prickor. Jag sitter här. Vad är han igen? Heter prickor. Och han är alla läsa. Här är Abbin och prickor. Nej, alla läsa. Alla läsa. Och gå vi till lycka till. Hallå Jeanna och Jórunn och Mores och ett vattnene. Hej. Kan jag släppa allt eller? Åpa. Kan you feel? Hallå, hur är det kommer ni ner? En få världen var hela jag Hur är det kommer på besöket där? Mamma Jórunn. Och hur är det? Sen hur kommer ni där? Mamma Johan. Ja, och vet att det kommer när staven i morgon. Abbin och ogun. Sitter du här gamla mor? Sitter du? Hush. Oj så liksom gröna, jag kan gröna det så till. Alltså gröna det så Danmark ska fylla som tycker fra. Ja, det gör det. Släpp mig ner, hjälp mig ner, hjälp mig. Åh, jag är så gammal. Kom igen, krötig av. Ja. Hallå, vad säger du? Jórunn. Vad går det till, Jórunn? 5. Okej, och vad säger du? Jórunn. Är du familjen vi har? Det är det utjast. Ja. Är du där på sådana du? 6 och 4. Ser du någonting? Nej, det är inte 4. Ja, 5. Jo, är det en tryggare som byggde en hus som bakt ute vid en brygg? Här är det där stand? Ja. Jag vet inte vad jag sa då i natt. För jag var runt i byn. Andrea. Nå, okej. Men jag är så inte dum, jag hörde det inte. Okej, så var här. Och så var det här, okej. Du var på den cyklan i en chippe? Ja, nu Vad var det med det? Ja.
Okej. Du och kvar är det med? Alltså vi har alltid annan familj i England. Kan det passa? Ja. Jag så inte det åt det. Hur säger du på va? Ja. Är det du Ian? Och så är det mamma då? Ajda. Nej, det är så klipper du här. Alltså, jag helt att jag säger Jeanna. Nu måste du passa på lås här i det. Passa på lås. Nu kommer jag ut igång. Och ser mig en ting, jag tycker en sån grill. Nej, så turskisk halt då. Jesus. Och fish and chips. Att är det reklam? Och biff. Nej. Och så kan jag ta det. Iceman Toran burgare. Vet du vid att ikväll kan jag fara ner när öronen fjättlar uppe. Så kan jag fara se att vi alla nissefamiljerna. Att visst det att åker på toja göra mat så tar jag bara ut nu. Det är vitt. Okej. Jag ska så säga sen stora någon. Det är som är gästrot och Hjartan och gästrot. Ja. Men ge mig för att följa det. Okej. Ja, hallå. Nej, det har varit väldigt till som bor i en sån hus som har akkurat som vad är det som kan? Hej! Ha? Är det du? Ja. Alltså, och vad säger du? Johan. Heter du Jórunn? Ja. Är du den systern Jórunn? Vad säger du systern till dig? Finnor, ja. Okej. Det är nog en. Visst det? Jag bara en stor. Ja. Så ser du en ting, att jag har en kona sanker Johanna. Känner du henne? Ja, mamma. Hallå mamma. Hallå. Så gåve. Du ser mig en ting, alltså appet och inte han som är bilen där som är haft. Ska se. Ja. Spel Hicka nu. Blå i hela läse. Han jobbar och trycker. Du har vi hälsa på när den där. Du måste bara gå på vem är så jävla inte hela. Vad säger du? Är det blött och det? Emilia? Vad säger det där man har för lycka? Ja, det är svårt att ha tagit huxa. Jag orkar stanna uppe i Arnakab där är det snacka nissa som är akkurat lycka. Så nu vet jag hur det är tvillingar. Tack för att du säger mig det. Så nu kan jag få ner natt och fortälla att det är Arnakab. Ja? Ja. Det var det något annat fortälla mig. När kan du? Hon är inte levande. Hon är inte levande, Katrin. Nej. Jag är levande och jag kommer ur Danmark. För jag har vet att vi kvar då för från. Jag tar ju rätt en patti. Det är du som heter Jórunn vidare. Och jag tror jag som syster går va? Vad heter det? Lilla Margret, det är lilla syster. Vad gör Jórunn? Jag tar ju Margit. Jag vet inte orkar. Kan du ta till en liten lätte med just till Jórunn? Jórunn, vad först du? Huskar det? Det är du som... Nej, jag är nu. Jórunn, är det du som korsar det flott med huskar? Så byggt va? Du har bo en här samtidigt. Och i valen va? Jag är helt känt till aktor. Och pappa tog en han åkte spelade på gitarr. Oj så. Är han med gitarr? Det är han som är värd det. Är det du som känner henne där nere blå hela Lisa? Varsågod. Hur ser det ut där blåa? Du ständer här. Hur ser det ut i färgen blåa? Det blir på jorden. Tack till dig. Har du vad du säger? Blåa i hela det som säger att du får kunna ha det ordentligt. Är det för det värsta? Jag var sen. Har du det någon på stormen då? Har du det så inne där? Atomiya. Nej. Så man ger personen med runt och snackar vi hinner vart nu. Atomiya. Bye bye. Heisenen og kjærskek så langt a boja. Ja, nu fer mannen a loja.
turen har kommit där roligt och sitter så spänt här och bojer. Ta in kommer ein jolamator, hon lever en jävla med flator, hon täskar i öra av mig. Hon blir så ska leva i saken. Och grejt och i tritor, jola grejt i manna oj. Ja, så är så mitt uppor. Manna lever runt och ring, lever runt och i grejten någon och ring. Där mamma lever nu, missa moj kvarter kul. Nissa moj, du ska få grejt och tritor, jola grejt, dansa för och sing. Börster och kanter och vänna kuror, solen i markarna samkomma spår. Småfåglar stiger dig orsa av flår, ta sen för solen glädje på. Det är jolaafton, klockan ring, bing bang bing, bing bang bing. Rocket träget tänt. Så nu måste du vara duschad. Oj, jag får mig duschad. Jag har en jätte och väldigt sövna. Det var en jätte som hade födelsedag. Med Laura, jättan. Jag vet inte hur Aron är. Vi tar tik och vet inte om Aron har tik och blivor. Ja, jag har inte ätit lite. Att hon var 4 år. Och henne är dessa. Och det var en väninne som heter Birgitta. Det är ordentligt bra väninner. Det är klart nästan alltid lever i en av dockor. Det är så för det ska slett inte att hon får att få. Hon växer till på dockorna. Hon har alltid 2 dockokasser. Hon växer till några armar. Och så sätter hon sig att packa till syster. Man kan passa det. Det här var en så flott som spelar då. Det är sån extra så de alltid synger. Dockan Birgitta Eyðun. Det är en som systern har faktiskt spelar vid. Hon väl utom. Hej Laura! Råtte Birgitta. Kan jag släppa så jag gav när jag där? Birgitta och Laura, de hukte efter så flotta speldåsen och att ötlom hinner pele gaven. Birgitta, jag är så spänt. För mina födelsedagspengar kan ni köpa 2 dockor. Ena till Tui och ena till Moj. Hoppsade på så stort på och för det här var det. Nej, Laura. Jag har alltid att bära 1000 det finns inte ena dockor. Ja, det viktigaste du kan köpa. Heter Tuina födelsedagspengar och 280 är brukta bära till Tuin, säger Birgitta. Och då kunde jag skifta som att spela med allt. Jag vet att en docka är ivrig läket och stämmer som tog damas och öga på. Kom Laura! Lät jag gå fram i handel och bara nu och hitchentränne. Det är boa 2 byggmannen i våra städer. Är det någon skifte? Och soffa i vi. Hon ser akkurat på mig. Hon är så älskelig. Vi ska spela just det. Nu har ju boa Jacka kursen och dockor. Ja, att det var det. Vad så var det? Jag gott alldeles. Jag vill inte hoppa det. Jolla man är. Nej. Stackarn. Långt ut.
Jórunn. Jórunn. Pen. Mamma. Och det kan vara själv det är how det. Hej! Nu ger vi Jórunn den packan från nyss. Ja. Jag fick det packan. Du fick inte kloppa. Det ville vi. Hur är det här? Ja, du sitter här. Ja. Så missar ni boi. Du balans ska ta balans och ja. Ja. Han vill han sätter gott på pass. Nej, jag hade inte han nu. Han är så det. Jag friskar. Ja. Oj, han tittar så att det inte kan se. Det var gott att det var nattligt. Det halkade det var. Och Eyðun. Nu har vi funnit jólaträd in. Och nu för Jórunn att sätta stjärnorna av jólaträd. Ja? Ja. Okej. Nu får hon att sätta den av. Altan upp om man vänder ansiktet. Ja, nu får hon att så. Flott. Nu får jag korperna då. Nej, runtingarna. Jag först peror. Ja. Maria, var det flott? Har du det? Ja. Maria, var det flott? Ja, det är flott. Att det var flott, Maria. Att det... Ha? Maria, jag sätter Lucia. Nej. Jag var klar. Ja, jag ska köra det. Nej, Pia. Sätt mig stå. Jag får det. Du sätter hästen från samma gård. Man ska från samma gård. Jag tror jag ska klämma den också. Morgon. Jag får klämma någon här. Allting vi på väg. Jag får lite ullen där. Tack så mycket. Otroligt. Jag märker ullen där. Jag märker ullen. Det är som grundläggande uppgör. Men det är ju pitta shit. Ja, för det är så. Nej. Det får vi. Nej, men då har inte slått. Maria, jag har tre pent. Nej. Kapitel där. Jo, nej. Ja, det är med vi. Ja, nu borde väl jag lulla. Oh. Wow. Inte några måndag. Ja, kom nu. Vi är nu i Sverige.
Visst fan. Va? Vad säger du? Där inne ska det kvarjon. Där är det Det var inte. Jag ser det gott på mamma drar på Shut up. Maria. Teka. No. Cadê o bar?